så kom det i föregående. Och så blev lojken att trilla in i en välfärdshus. Och bröjt efter gulven och när. I välfärdshusen. Och så kom näkre mans ur gotta att göra kisten här. Och tajtar så hej gjort kisten här. Så blev det lagt ur i kisten här i serier. Lujken, jag vet ju. Och tajtar så tär på i valiet. Så kom en trålare. Fra kompanoina, etter lujkisten. Ja, det var jo en fyrsta lujkister. Ja. Og så kom en vannflikvar i øysen. Han sette seg her av fjøren og kom inn med kajen. Og så kom en maver ur hånden og iver til okken som bor lujken i åman til båten, kajen. Og han snakka i så hessene mæver. Og takka i fyrir at det er arbeid som vi hadde gjort. Vi bor der åman. Jeg minnes så vel at han som jeg bær var 22 år. Og så fjør båten deres stave, Lujkinen. Og så fjør flikvaren Øysene, så vann flikvaren.